tv-programmet. Ja. Så hur kom tv-programmet till? Jo, alltså jag trodde på mig själv och så sökte jag faktiskt in någon och ja, jag fick jobbet. Och sen när jag sa att jag bara gått svinnat upp Vi gick i samma klass va? Om jag kommer ihåg. Ja men just det, det var ju du! Det gick till teater, hur går det för dig? Nej, jag har varit på 9 imorgon. Wow, gud vad coolt! Skulle inte jag kunna få ta en bild med dig? Jo, jag håller på med det absolut, på hårs. Men gud, han har blivit buskar i den här. Han gick inte i oss den här. Hej, du kommer ihåg mig. Hej. Ja, ja. Hej. Hej. Vi gick inte i oss den här. Ja, det var trevligt. Hej, ja, jo. Jag träffade en Asse. Hon gick i vår skola, i vår klass. Ja. Och hon undrar liksom hur du... Ja, det stämmer kanske. Ja. Och hon undrar liksom hur du såg det. Hur såg du till dig? Vad gjorde du? Nej, men alltså. Efter jag slutade dagen, du gick här på Dramatens scenskola. På Dramatens scenskola. Det är verkligen det. Vänta, det är ju Julia. Tjena, gick inte du på dagen? Jo, jag vet inte. Men vad fan, vad fredag. Hej, det var ju du. Du är ju också i teaterlinjen va? Ja. Igår var det Linus som vet vad det är. Men det är så att du gick fint. Det är ju fint alls. Gud, vad är det så fint. Alltså vad händer med er? Du är ju världens största konstnär ju. Riktigt. Alltså jag som har varit på en här, men jag har liksom köpt riktigt med mig. Ja, och du? Ja, jag är ju kör ju Dramaten som vi kan se. Ja,